Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Och idag ska vi öppna inget mindre än Hiccups adventskalender 2023. Och Hiccup hade sin första adventskalender 2022 och den var så himla bra och sålde på riktigt slut på typ en kvart. Jag skojar inte. Det här var en sån här kalender som kom, sopade banan med alla andra. Peace out, bye, I'm gone. Jag har fått den här ifrån Hiccup. Tack snälla Vilma och alla andra på Hiccup. Och jag kan också säga att jag har fått en till ifrån Vilma och Hiccup. Och Emil givetvis. Men från Hiccup som jag har fått tävla ut till en av er. Så i den här videon så kan du alltså vinna ett exemplar av Happy Holiday adventskalendern ifrån Hiccup. Och jag har inte så mycket som tittat på insidan av den här. Oh, men den har lite samma... Det är inte samma tema, men kolla vad fin det är. Det är lite samma koncept som förra året. Kolla vad fin. Det är lite så här cowboy vintertema. Och för er som följer mig på Instagram så vet ni att jag har läst romantiska cowboyböcker hela sommaren. So I'm very into this one. Och vi ska givetvis öppna Hiccups adventskalender tillsammans idag. Och som sagt, glöm inte bort att tävla om ditt exemplar nere i kommentarsfältet. I skrivande stund tänkte jag säga, inspelande stund så har den här inte släppt den. Men när ni ser den här videon så har den släppts eller kommer att släppas idag. Och jag är väldigt, väldigt taggad på att se vad ni kommer tycka om den och vad jag kommer tycka om den. Jag lämnar givetvis en reklamlänk nedanför den här kalendervideon som jag gör med alla mina videor. Där ni kan handla den här via min reklamlänk och jag tjänar en liten provision. Och det gör att jag kan fortsätta köpa kalendrar och så vidare. Även om jag fått den här så gör det att jag kan fortsätta den här galna resan varje höst. Okej, låt oss köra. Hiccups adventskalender 2023. Den är jävligt söt. Väldigt, väldigt gullig. Tvåan är här. Ettan är här. Låt oss se. Jag kommer faktiskt typ inte ihåg vad som var i den förra året. Förutom att jag minns att den var jävligt bra. I lucka nummer ett så har vi... Ooh, The Wonder Stick Pure Bronze Highlighter. Jag sätter de här åt fel håll in. Det här är alltså deras krämstick som ni vet att jag älskar. Och det här är deras lite mörkare highlighter stick. Den funkar för väldigt många hudtoner för att den har en transparent bas, alltså den är inte jättepigmenterad utan ger den här lite typer av lyster som jag har idag, så min hud skiner igenom, det är inte en färg så, utan har mycket lyster. Jätteenkla att jobba med. De här sticken är typ det bästa som Hiccup någonsin har släppt typ. De är så himla bra. Jag behöver inte sätta dem igen, jag vet att jag kommer behålla den här för jag har inte den färgen. Okej. Men jag vill bara säga att när jag köpte sticken när de kom så köpte jag bara de färgerna som jag trodde att jag skulle älska. Och bronsesticken har blivit min absoluta favorit. Lucka nummer två var här uppe igen. Den här är tung alltså. I lucka nummer två, så har vi en jättefavorit. Det här är Hiccups It's All Clear Cleansing Gel. Yay! Det här är alltså deras flytande typ tvål till ansiktet. Som luddrar och är härlig. Och det här är typ min favorit. Duscha i ansiktet i tvål. Tvätta ansiktet i duschen tvålen. Det där var inte en lätt mening. Det var svårare än man kunde tro. Och den här är superbra. Trots att det är en så här, du vet, väldigt luddrig, ni vet, squeaky clean cleanser, så tycker inte jag att den torkar ut min hud överdrivet mycket. Den är också skitbra om du använder en Foreo eller något annat typ av verktyg. Och den luddrar som sagt nice. Den är tänkt att vara lite mer till combination och oily skin. Men så länge jag inte använder den riktigt varje dag så tycker jag att den funkar alldeles utmärkt även för min torra hud. Och den är jättebra. Okej, jag vet ju redan att det här kommer vara bra. Alltså, förlåt, men Hiccup är också ett sånt här märke, du vet, som vi har pratat om innan. Vi pratar Ello Cosmetics, vi pratar Indie Beauty, vi pratar Gloss God, ser ni ett tema. Det här är indie brands, ganska små märken som lyssnar på sina kunder. De gör det som kunderna ber om. Och det gör mig, jag älskar det. När man tar åt sig av någon kritik eller man vill ändra någonting sånt och de lyssnar. Och Hiccup är 100% ett sånt märke. Och det är så jävla imponerande tycker jag. Och jag vet att det är både Vilma och Emil och sådär som jobbar med Hiccup, men alltså Vilma är en sån jävla boss ass businesswoman alltså. Henne är det ordning och reda på. Nu ska vi se då i lucka nummer tre. Oh, den här har jag faktiskt inte testat. Det här är Hiccups Soft Touch 48 timmar antiperspirant deodorant. Och jag har faktiskt inte testat den här. Jag trodde att jag hade testat allting ifrån Hiccup, men jag har inte testat den här. Jag har ju då väldigt känslig, vi har pratat om det här ganska många gånger under kalendersäsongen, men jag har ganska känsliga köttlar i mina armhålor, vilket betyder att jag i regel tycker mycket, mycket bättre om kräm, deodoranter, för att antiperspiranter i flytande form kan irritera mina köttlar lite. Med det sagt så finns det några som jag verkligen tycker om.
Så jag skulle kanske våga testa. Jag har inte hört så mycket åsikter om den här dock. So that's exciting, we'll see. Jag kommer spara den och så så ska jag återkomma. Lucka nummer 4, det är trädstammarna. I trädstammarna så har vi en nyhet. Och den här står i mitt badrumsskåp och jag skäms av att säga att jag inte hunnit testa den än. Du vet, man hinner bara testa så mycket hudvård. Och nu har det varit så mycket med kalender här ett tag att jag knappt hinner smörja mig på kvällarna. Men det här är Hiccups Niagara Falls Ultra Hydrating Mask. Och ni ser ju hur fucking härlig den här ser ut, eller? De släppte jättenyligen, vi snackar bara någon vecka sedan, tre eller fyra stycken ansiktsmasker. Jag har ställt in allihopa i badrumsskåpet, men jag har som sagt inte gjort det. Det här är en gelbaserad mask som ska vara väldigt, väldigt djupt återfuktande. Mycket fukt. Which I really like. Och om ni undrar varför jag är mer än vanligt, så är det för att idag dricker jag energidryck. Det var bara en sån, det hör inte till vanligheterna ska jag säga. Jag är lite mer uppskruvad än vanligt. Exciting, vi har också bara fullstorlekar hittills. Hiccup did not come to fuck around, bitches. De bara, vi ska bestämma den här marknaden. Ja. I lucka nummer 5 så har vi deras Bronze Glow Serum. Och alltså, det här måste ju vara en av Hiccups bästa produkter. Det här är typ en hybrid mellan mig, tycker jag, mellan hudvård och smink. För att det har liksom lyster i sig, som ni ser, den har liksom skimmer i sig. Det här är den bronsiga varianten, de har också en ljusare som heter Honey. Och jag föredrar typ den här bronsiga. För det första för att den blir i regel finare i foundations än den ljusare, tycker jag. Och den har en sån här sjukt fin lyster på huden när man inte har något annat smink. Jag har använt den här flera gånger i sommar, typ som bas. Och sen så har jag bara lagt solskydd över och sen bara lite concealer. Man ser så jävla fräsch ut. Och som sagt, bli inte orolig över att den här är lite mörkare om ni har en ljus hudton som mig. För att den, alltså pigmenten i är liksom inte så hårt pigmenterade att du kommer, att det kommer bli helt fel, utan de absolut flesta kan faktiskt använda den här, inklusive mig som är typ den ljusaste foundation färgen i de flesta foundations. Och jag vet att min foundation är lite för mörk idag. Move past it. Jag insåg inte vilken pasty bitch jag har blivit redan. Åh gud, jag vet inte vad vi var på. 1, 2, 3, 4, 5. Vi ska ha nummer 6 då. 8, 9, 7, 16, 6. Det är hästen. Hästhuvudet. Vi har fått deras makeup brush cleanser. Ni vet väl om att ni ska tvätta era fucking borstar. Alltså det är så viktigt, hörni, att hålla sina borstar rengjorda. Och det här är en typ av snabbtvätt. Alltså jag har en annan pensel här, det är från Glossgas i och för sig. Man säger att den här är skitig, då sprayar man och sen så gör man så här mot en handduk typ, förstår ni? Så att allt smuts försvinner. Och det desinfekterar av dem och så. Jag rekommenderar fortfarande att ni ska göra en hård tvätt lite då och då i alla fall. Ni vet, med tvål och vatten och låta dem torka ordentligt och så. Men det här är ett jättebra sätt för latmajorna där ute, eller latmaskarna, att hålla sina verktyg rena så att ni inte får akne, infektioner och så vidare. Yeah! Very good. Lucka nummer 7. Det är hästhoven. Den här luckan döper jag till hästhoven. Ooh! Den här hade jag heller testat än. Den här släpptes i somras ihop med deras brun utan sol. Och jag hade gjort en hel plan på att testa brun utan solen i en video så. Men this lazy ass did not. Så jag har inte gjort det än. De står där nere och hånar mig. Jag tittar på dem minst 4 gånger i veckan och bara, ska du inte testa? Jag ska testa, jag lovar. Lämna en kommentar här nedanför om ni vill att jag ska testa brun utan solen ASAP, så ska jag göra det. Det är också lättare att testa brun utan sol på hösten, tycker jag. För att ni vet att jag är en svettig bitch. Och brun utan sol och svett går inte så jättebra ihop. Det här är Hiccups Hyperglow Body Scrub i alla fall. Jag har inte testat den som sagt, men den ser så jävla fin ut. So I will try it. I am sorry for not trying yet. 8. Gud vad jag snackar idag, hörni. 8, vad har vi? Aha, vi har fått brun utan solhandsken. Undrar om det betyder att vi också kommer få brun utan solen. Det här är alltså deras Velvet Smooth Tanning Mitt. Och den här kände jag på när den kom då. För att jag fick ett bud, alltså ett PR-bud ifrån Hiccup när brun utan solen släpptes. Och den här kände jag på då. Det är en rätt rejäl brun utan sol handske alltså. Den ser riktigt bra ut. Jag är inte världens proffs på brun utan sol, men jag har brun utan solat mig en hel del. Och jag har hört fina recensioner på Hiccups brun utan sol. Så jag ska testa. Jag skulle bara göra det lite senare hela tiden. Lucka nummer 9. Där har vi den då. Snyggt! Vi har alltså fått Hiccups Bronze Booster Self Tanning Mousse. Nu hoppas jag verkligen att jag kommit igång den här då, eftersom
efter Sam. Jag nu har två flaskor då. Men alltså Bronze Booster Self Tanning Mousse. I like that. Jag har inte så jättemycket att säga om den då, eftersom jag faktiskt inte har testat den än. Men jag kommer göra det, jag lovar. Jag lovar. Tio, är det här en pensel då? Kom igen nu. Ja! Vi har fått en... Oh, det här är ny! Ah! Okej, okay, du vet att det finns ingenting bättre än att få helt nya produkter. Det här är alltså Ultra Powder. Oh, kolla vad fin! Undrar om det här är limiterade eller om det här är någonting som bara inte har släppts. Gud, den är så mjuk! Vi tycker att vi har så jävla bra penslar. Och den här är så mjuk och skön. Oh my god, det är alltså Ultra Powder 602. Perfekt under ögonen, jag skulle säga att den är perfekt för bronzer också. Och puder överallt givetvis, okej. Okay. Släng det här skräpet, jag ska ha den här kvar. Put it on my... Gud, jag fick en hostattack. Förlåt, jag var tvungen att bryta i en millisekund. Oh my goodness. Vad var vi allt på för lucka då? Ja, jag är i alla fall jättetaggad på den här pensen. Lucka nummer 13 tror jag att det är. 11 har vi helt toppat över. Oj, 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 nu är ni jättearga. Var inte så arga på mig. Jag är bara en människa. Oh, en till pensel. Okej, okay, okej, okay, jag är så taggad nu. Det är också en av de här nya färgerna. Är de här penslarna helt nya då? Det är de. Det här är Angled Contour. De är så mjuka. Hickels penslar har aldrig varit så här mjuka. Alltså, de är alltid mjuka, men inte så här mjuka. De här måste vara helt nya. Oh my god, de är så snygga. De är så chika. Angled Contour. Ja, damn it, bitch. I'm using you later. Åh, oh, jag hoppas att vi får fler penslar. Det får vi! Åh! Oh! Sen har vi fått Round Concealer. Det är en sån här perfekt, ni vet, concealerpensel. De här är också jättebra. Den här formen av penslar är också tvärbra till under ögonen eller till på ögonskuggsbasen, på locket och så. Eller om man liksom har creasat lite så här, ni vet, vid näsan och så där. Okej, okay, älskar. Oh my god, de är så fina. De är så jävla fina. Jag undrar verkligen om de är limiterade eller om det bara är ett försläpp liksom. Vi får se. Men gud, jag hoppade över 12 också. Nu är ni ju jättearga där på mig. Hemma, det är en till pensel. Oh my god, fick vi så mycket penslar förra året? Jag tror inte det. Oj. Ooh, den här såg intressant. Vad hette du då? Cheek Brush 603. Den är så liten. Jag tänker under ögonen också, highlighter, jag tänker blush. Jävlar vad de är mjuka alltså. De är också så jävla snygga. Vad händer? Hiccup. What? Jag satt och funderade på för ett tag sen när vi skulle få nya penslar från Hiccup. Det var jättelänge sen som de släppte nya penslar, och det är ju verkligen Hiccups största, alltså deras hudvård, allting är svinbra. Sminket är sjukt alltså. Men jag har längtat efter nya penslar. Vi måste definitivt göra, om jag inte gör en YouTube-video, så kommer vi definitivt göra en TikTok och en Reel, alltså en Instagram-video på de nya penslarna. Men vill ni se en full YouTube-video, så skriv det ner i kommentarsfältet. För då gör jag det, då kanske vi bara får vänta lite tills kalendrarna har lagt sig. Men, wowza, okej, okay, jag hoppas att 14 också är en pensel. Jag vill ha en stor fluffig pensel till ansiktet, eller till, det är en till pensel. Jag vill ha en stor fluffig pensel till ögonen. Fanbrush. Oh, vi har fått en... Nej, nu slängde jag kartongen åt helvete. Vänta, det får vi inte göra. Då kommer jag aldrig komma ihåg vart den satt någonstans. Jag vill kunna vända på de här sen, ni vet. Så att jag vet vart alla var. Okej, okay. Det här är en jätteliten fanbrush. Det här var väldigt ovanligt. Alltså, jag har sett den här typen av form innan. Men jag gillar formen. Fanbrush, very cute. Okej, okay. Okej. Okay. Oh, I'm excited. Lucka nummer 15. Ögonkräm. Stay Awake Eye Gel har vi fått, och det är alltså deras ögonkräm som är som en gel, den är plumpande, den är återfuktande. Den är jätteskön att ha i kylskåpet. Man behöver inte ha det, men jag älskar att ha den där, för att eftersom det är en gel så är den jättekylande och härlig. Och det här är också en fullstorlek. Och nu har jag hicka för jag är så taggad. Lord have mercy, hörni. Jag älskar det, den här kalendern. It's so good! Jag hoppas att vi får en till pensel. För det är en liten kartong till. Okej, okay. Jag älskar ju dock sminkpenslar. Här är något jävligt tungt i nummer 16. Ah, vi har fått deras Vive Liberté. Deras body lotion. I alla fall. Och det är liksom samma doft som deras parfym, som för övrigt är jättegod.
Den här luktar så gott. Jag har gått igenom en hel sån här tidigare. Den här ska jag definitivt spara. Ni vet, jag älskar ju att smörja in kroppen. 17! I lucka nummer 17 så har vi... Jag älskar att de har lagt i alla sina nyheter. Det här blir perfekt för alla som inte har testat nyheterna än. Typ som vi pratar brunet av solen, vi pratar buse eller skrubben, vi pratar ansiktsmasken. Och nu pratar vi deras nya setting spray. Och det här är deras ultra matt finish setting spray. Återigen, jag har den hemma, men jag har inte testat den än. Och deras vanliga setting spray är typ den bästa i prisklassen. Och deras nya matta då live var riktigt nice också. Och sjukt snygg flaska. Jag gillar typ den här flaskan bättre än originalet. Och jag älskar när man får nyheter, som sagt, det gör mig så glad, för då kan man ju nästan garantera att majoriteten av sina konsument, alltså sina följare vill jag säga, men majoriteten av sina kunder har inte hunnit köpa produkten än. 1, 8. Nu ska vi se, jag ska bara putta upp lite grann för att det är fullt framför mig. Okej. Lucka nummer 18. Vi har fått deras triple antioxidant dant synchronized serum. Och det här är deras då med vitamin C, ferulic acid och resveratrol. Det här är alltså deras, kan man säga, vitamin C serum. Extremt populärt och en av deras dyraste formula skulle jag säga. Det är svårt att göra en bra vitamin C produkt och jag tycker att Hickup har gjort ett jättebra jobb med den här. Riktigt bra produkt. Och vitamin C är någonting som jag tror att jättemånga av er skulle få jättefina resultat av. Det är verkligen en sån dunder ingrediens. 19. Wow! En av mina mest älskade produkter från Hickup. Punkt! Det här är Honey Glow Moisturizer. Och det här är alltså en dagkräm med jättemycket lyster. Otroligt fin under smink. Den har typ en liten champagnefärg. Det finns också i en mörkare bronsfärg. Men det är lite mer en champagnefärg. Du får sjukt fin lyster. Den är också jättefin att blanda i en foundation om du vill ha lättare täckning eller mer lyster och så. Svin fin, lätt, en av mina mest använda produkter ifrån Hickup. 20. Nu har vi 5 kvar. Det är ändå många. Vi har också fått en mörkare. Och som sagt, jag tror inte att det här är en produkt, du vet, man har antingen eller, man kan absolut ha båda. I mitt fall så funkar Honey Glowen bättre för att jag är så jädrans ljus, ni vet. Men Bronze Glowen är också jättefin, alltså enormt fin faktiskt. Så jag tror att jättemånga av er kommer att tycka om båda. 21 har vi här nu då. I lucka nummer 2, 1 så är det Hickups Mad Molecules Micellar Toner. Och det här är en av Hickups första hudvårdsprodukter som de släppte. Och det här är typ ett en hybrid mellan micellärvatten som är en typ av rengöring och en toner som ska vara återfuktande. Personligen så använder jag den mer som ett micellärvatten än en toner. Men det är ett micellärvatten som är det är ett micellärvatten som är mycket, mycket mer återfuktande och bidrar mer till huden än vad många andra micellärvatten är. Den gör inte heller ont i ögonen eller på eksem och sånt. Extremt bra. Love that. I lucka nummer 22, snälla, en pensel till nu då. Nej, en läpppenna. Jag satt precis och tänkte, ska vi inte få något liksom smink mer? Men vi har fått deras Mad Precision Lip Pencil i färgen 01, som är deras rosa, tror jag, om inte jag missminner mig. Jojomensan. Och det här är en jättefin formula. Läppprodukterna som de släppte, vi fick en hel del sådana förra året, så jag förstår att de inte har med så jättemånga. Lip liners, glossen, svinfina i den här formen. Jag använder dem alldeles för lite. Nu blir jag typ inspirerad att gå och använda dem direkt, för de är så bra. Vi kanske bara ska göra ett full face med Hickup istället. Och i den videon då testa de 5 nya penslarna. Tycker ni det? Ska vi göra ett full face med Hickup? Det var ju ett tag sedan vi gjorde det, ganska länge sedan faktiskt. Men de har ju mer eller mindre ett full face numera, förutom foundation och concealer liksom. Så de har ju ögonskuggor, penslar, rouge, highlighter, bronzer, läppprodukter. Ja, så vi kanske ska göra, och setting spray, vi kanske ska göra full face. Let me know i kommentarsfältet. Näst sista luckan i kalendern är lucka nummer 23. Det är deras Radically Kind Makeup Remover. Och det här är en sån här dualfasad, ni vet, det är liksom olja halva inte. Man skakar, lägger på en bomullspad, lägger emot sminket. När det har löst upp lite så drar man försiktigt bort. Inget gnuggande, inget sånt behövs. Och det är som sagt en oljebaserad produkt, så att
rengör ansiktet efteråt liksom med en vanlig tvål. Men det tar bort så här riktigt hårt smink liksom. So, I love that. Och nu ska vi se vad det här är sista luckan, vad tror vi att det är? Alltså jag vill säga att jag hoppas att det är ögonskuggspaletten, men jag tror inte att det är det. Jag tror inte vi har sån tur. Men kanske, luckan är ganska stor. Jo, det är nog det. Det är det! Nej, hiccup. Vi har fått hiccups ögonskuggspalett. Det är deras Vibrant Nudes. Och jag har ju den här, jag har använt den massor av gånger. Jag tycker den är jättefin. Jag har också en video specifik på min YouTube-kanal när den här släpptes. Jättefin! Och så avslutar man en adventskalender, hörni, med det största bästa i sista luckan. Och jag kan säga med handen på hjärtat att det här är en jättefin kalender. En rolig mix. Jättekul med flera stycken, ganska många nya produkter. Personligen så älskar jag penslarna. De är så mjuka och härliga, det här kommer bli så kul att testa. Och det här är en jättefin kalender. Ni ser ju allting som är i den, har ni sett det här i bild. Men jag kan säga det att det här är en kanon adventskalender. Jag har ingen kritik, ingenting att säga. Det här är bara kanonbra. Jättefint jobbat och jättefin kalender. Den här vill man ju absolut ha hemma stående liksom. Bra jobbat! Om ni vill köpa den givetvis så står ju reklamlänken nere i min beskrivning. Och sen så vet ni att ni kan tävla om ett exemplar i min beskrivning här nere, så står reglerna och tävlar i kommentarsfältet. Tack för att ni kikade, så ses vi igen i nästa video.